vaktknäkt hos Herodes den store. Han är ute och vattnar sina fålar fem i en bäck. Det är alldeles vindstilla. Bäcken är blank. Alla hästar, de dricker av vattnet utom en som gnäggar och tittar mot himlen och Staffan säger: men varför dricker inte du av vattnet? Och då ser han, det speglar sig i vattnet en enormt vacker stjärna. Och han förstår. Den största konungen är född! Frälsaren är född! Och då sätter han sig upp på sin apelgrå häst och rider det fortaste han kan hem till sin husbonde Herodes den store. Här har vi kapplöpningen. Han rusar in i salen där Herodes håller på att äta och så säger han: den största konungen är född! Frälsaren är född! Och han säger det till Herodes den store, som inte blir glad. Vad säger du, Staffan? Va? Det kan inte vara sant. För att du sa det så ska jag ska sticka ut ögonen på dig. Och det gör de. De sticker ut ögonen på Staffan. Vad kan din frälsare göra för dig nu då? Och Staffan, han såg bättre än förut. Han såg på dagen, men inte bara det. Han såg även på natten. Och Herodes blev ännu argare. Och då kom huvudrätten in. Herodes favoriträtt, stekt tupp. Åh, han kom på något. Okej, Staffan, jag ska tro på dig om den här tuppen reser sig upp och pratar. Och det gjorde den. Tuppen reser sig upp och sa: en Kristus notus est. Och det roligt, nu blev han alldeles tokig. Tuppen hade sagt: Kristus är född. Ja, jag måste ha ihjäl den där ungen. Så han rusade ut. Han tog sin guldsadel, satte den på hästen och red mot stjärnan, mot Betlehem. Då mötte han Gud. Herodes, sakta i backarna. När två gamla möts, brukar man då inte prata? Jo, men jag har bråttom. När två gamla möts, brukar man då inte sitta ner? Ja, men ja, okej då. Jag sitter väl ner. Herodes, titta på himlen. Solen och månen, de har jag skapat. Vad kan du skapa, Herodes? Jag kan väl skapa, jag kan väl skapa en orm. Ja. Vänta lite, jag gör en sak till här. Det blir en orm till. Ja, två vilddjur utan själ och utan liv. Ja, ge dem liv, men ingen själ. Herodes, förstår du vad jag menar med det här? Ja, jag förstår. Du vill att jag ska ta mig hem och inte rida mot Betlehem. Okej, jag gör det. Nu rider jag hem. Jag ska rida hem. Men Herodes, han rider inte hem. Vid närmsta avtagsväg så rider han förbi en dunge och rider mot Betlehem. I full fart kommer han fram till Betlehem, slänger sig av hästen, rusar in i stallet och där står Maria. Välkommen! Du är lite sen, men det finns ja lite vin kvar. Varför är du så snäll mot mig? Jag ska ju korsfästa ditt barn.
Och så föser han undan Maria och rusar mot krubban. Han tar ett långt hopp och mot Jesusbarnet. Och precis innan han ska ta och ha ihjäl barnet så kommer 12 änglar och lyfter upp Herodes. De svävar iväg ut ur stallet och upp i rymden. Och så släpper de Herodes i Jordanfloden. Och ni undrar kanske vad som hände med Staffan, stalledräng. Jo, han gick samma öde till mötes som sin namne 35 år senare. Han stenades till döds. Men traditionen, den lever kvar.